Jag tänkte ju i min förvirring att jag skulle ta och sortera mina vinylskivor annorlunda efter en annan bokstavsordning. Och det tänkte jag att det är väl gjort på några timmar, trodde jag. Men när jag har varit inne här och grävt så har jag hittat en del som är ganska roligt som jag tänkte att jag skulle få dela med mig av. Dels har vi den här från 1989, Anderson Bruford Wakeman Howe, alltså Yes minus Chris Squire som nyligen gick bort tragiskt i cancer. Och omslagsmålningarna är ju helt suveräna. Ja, nu har jag inte hans namn i huvudet, Dean någonting, men han gjorde en del film på 80-talet också, Asia Squid gjorde han. Inte så mycket att säga om den här. Jag gillar Heart of Glass, men mycket, mycket snygg och bra sångerska. Blondie. Divit band, Helix. Hitten på den här skivan heter Rock You. Och jag personligen gillar deras uppföljare bättre. Den heter Long Way to Heaven. Och den här har väl ett par riktigt bra spår. Och sen så är det mest pudelrock då. Men alltså skivan är schysst, jag lyssnar på den gärna, men det är ett par låtar som verkligen är bra. Long Way to Heaven och House on Fire. Så det här gillar jag skarpt. Jag har både Surfing with Alien och Flying in a Blue Dream av Joe Satriani. Fantastiskt gitarrspel. Så mycket, mycket bra hårdrocksskiva och det är ju liksom teknisk show-off för vad det är. Inte så mycket ord om, förmodligen köpt för Sunday Bloody Sunday, YouTube. Skivan heter War, inte någon personlig favorit. Men här är ju en sån här som jag har slipat blank i min ungdom då, Animalize från 1984 med Kiss. Och notera då att det är rätt logga. Om man köper dem i Tyskland eller efter pressen så har de ju ändrat logotypen för att inte riktigt föra tankarna till SS lika mycket. Sen så har vi några lokala förmågor som heter Lolita Pop och den här skivan var väl min hustru som köpte den, men när jag väl började lyssna på den, slående bra. Det är hit på hit på hit, riktigt riktigt bra. Tarzan on a Big Red Scooter är väl möjligtvis den som fick radiospelningar när det begav sig i slutet på 80-talet. Och sen så från slutet till 80-talet till tidigt 90-tal, Jellyfish släppte två skivor. Det här var den första som heter Belly Button. Beatles-inspirerat, Queen-inspirerat, jätteduktiga musiker. Och det kom en uppföljare också som heter Spilt Milk. Fantastiskt bra. Den är nästan ännu bättre, men den här har ju en hit som heter The King is Half Undressed som är väldigt, väldigt bra. Och sen så skulle jag kunna plocka en hel del skivor mest för att visa frisyrerna, men det här är ju divi pudelrock, Manowar. Jag tycker att det är trevligt att lyssna på, men det är liksom inte bra, utan den här är ju mest rolig för att skivomslaget är så omdömeslöst som det ändå är. Jag kommer säkert att gräva fram fler skivor medan jag håller på att sortera här som jag kan tänka mig att visa upp.